Yes. Första borren. Den är fin det här tror jag. Oh jäklar. Det här är riktigt fin borre. Oj oj oj. Vad fin. Ser du? Oj vad fin. Ja. Den här är fin. Den ska vi ta hoven till tror jag. Ja, jag gör det. Tumar i den här. Oh jävlar. Riktigt nice. Jävlar. Den var god den. Den var fin den du. Jäklar. Ja den här var fet. Den var fin den. Riktigt fin. Oj, den här var fet. Har de inte det klart i alla fall? Så. Nice. Riktigt fin. Här väger lite i alla fall. Så. Ska vi se.